Your mum's Anne. Tjena. Tjena. Min röst är ändras nu. Ja. Den där alkoholen verkligen förstörde din röst. Men det är ju rädda oss från det. Men hörde inte den. Jaha. Vad menar han nu då? Vem? Fast han inte gjort en liten tidigare. För vi missade vem som sa. Säkert han sa. Nej, jag tror det kan vara själva sjukhuset. Nej, men det tror jag inte kan. Alltså. Säkert. Just det.